God dagens, velkommen til en ny vlogg. Står utenfor nett og nett, derfor at vi har sådana problem med internet, alle sex, mer eller mindre. Og Max fikk et riktig spel her i morse når han satt og streamet. Det er så störigt, altså. Bare, allting bare klipps. Og da testet vi å ta bort routeren, det har vi gjort tidigere også, så direkt kopplet vi med Max dator, og da funker internettet hyfsat eller bra en timme åtminstone. Så att vi köpte ju, det var inte allt för länge sedan vi köpte en ny router, men vi får nog köpa en ny. Så det är faktiskt Marcus och Ludvig på väg att göra här nu, så att vi väntar och Gabbe. Vi ska upp till Ekeby strax utanför Helsingborg och fira mosters minsta som fyller ett, har fyllt ett i veckan, men vi ska gå på kalas idag. Och sen som vanligt så är det Melolördag, så att det avslutas hos familjen Sandberg, och där ska vi grilla, vad det sagt sen tidigare, så att det hoppas jag på, för det är jävligt gott. Så vi får skinka på. Nu är jävlar. Framme, de har hyrt deras berömda brukhallen här, det är fotbollsarenan, eller vad man ska kalla det. Flickorna såg Marcus, det sprang direkt. Nej! Ja, det är det. Det är ju fem gånger med det. Det är så många där och det är så. Nej. Men då kan jag bara hej till alla. Hej. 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 Ja, här tomatis, ja. Ja, ja. Det är det du betyder. Knapp av. Tyckte den var rullig. Mm, så himla gullig. En gullig liten fjälla. Är det? En gullig liten fjälla. Jo. Men ni blev... En konstig gubbe. Det är dina glasögon. Hon tittar på det, tror jag. En konstig gubbe. Och Lea, för syns och syns. En gaffe är det. Det är inte många som sätter typ främlingar på detta viset. Hej, försiktigt. Oj, oj, oj. Men nu är det inte kul längre. Jag var rolig. Ja, ja. Vad är det? Ja. Oj! Ja, det er lækkert. Så dygtigt, så vi slår så meget. Ja, brusen. Sebastian, brusen. Oj! Titta vad moster. Vad moster hade, det tyckte jag om denna ju. Hej hej. Du är trött. Du är så trött. Ja, det var bättre. Min, vad sa du? Min är trött. Ja, men min, jag blev lite. Du, det är lite grönt.
Det var som fan, det är inte nu det. Nej. Nej. Allt kommer som spel. Hur ska du med? Nej. Antonio. Mm. Busfrö. Vänta in kaffet. Och tårta. Så det är gott som fan. Du skulle ut till Kim och Lena. Du ska lämna av Gabbe. Hemma bara. Massa, massa barn. Vad är det för familjen? Alltid. Jag tänkte där, det blev lite tajt annars om vi ska inte spela det på oss. Nej, det är bra. Jag passar dig boj. Ja. Grill och Melo. Ja, det är bra. Oh, your best friend. Lilla Melo. Svedala, svedala, svedala. Hallå, ja, Lena. Nämen, vad är detta för gott? Rakt in i köket. Från det ena till det andra. Detta är, detta är varm mat. Så jag mycket man pallar när jag käkar tårta alltid. Jo, ja. Hej, här står du. Och är flitig. Ja. Jävlen. Det var jag i alla fall. Jävlen. Ja. Helt väl med dig. Ja då. Ja. Jämst så fick vi och Lena välja vars två nummer. Så hamnade den på hennes. Hon hade valt nummer 10. Har alla fått allt? Ja. Ja. Så jävla smak. Det är bara att byra den här. Ja, man är det. Jag tror att Danny ska se det på. Jag har inte hört bidraget. Jag kan berätta hur mycket jag tyckte redan. Jag tror det står mellan Danny och dotter. Båda tror jag ska finna. Danny och dotter. Jag har vatten där. Det var jättegott. Mm, det var super. Men ni måste vara väldigt kalas med detta nu. Ja, var ni är gulliga. Ni är så himla söta. Jag har köpt gullis. Det går alltid ner i sig, men jag ger mig... Det första vet jag att det är Grekland, men det alternativet... Jag satte mig ändå ute, men det var inte så mycket kul där. Alltså, det kan jag ta ner den på hundra kvar. Det är den. Den är så kul. Jaha, vad är den sagt för kul? Ja. Och den som går direkt till final är... Danny Boy. Klart. Danny Sander! Så det var inte ens benen. Nej! Yes! Sådär, dags att gå hem. Filma inte så mycket, ni är med på varje mello. Jag menar, det är samma sak varje, eller hur? Köra Marie hem, det är Lenas mamma. Ska vi göra här. Så att, vi gör som så, vi ses hemma helt enkelt. Wish us luck. Annars kommer Marcus bli luck. Arre. Ja, vad ska vi göra då? Har vi en plan C? Ja, det är ju att byta lägenhet. Eller jag i alla fall. Sicken dag det har varit. Alltså gud, det ska bli så skönt att komma hem. Jag äter det också. Ja. Jag bara käkade en jävla massa. Mm.
ska jävla skönt komma hem nu. Jag ska duscha och jag bara rör upp värmen. Du får gärna röna direkt. Det är du som nyttjar internet mest. Nej, det är du kan inte. Det är du dock. Hinner du komma in eller? Nej, han har bråttom att svinga sig. Kan du inte räkna? Du söker. Ja, jag vet inte. Illa så man fortfarande plats. Hallå, Bessie. Hallå, ja. Hej, Bessie. Hej, Gubbis. Hej. Nej, du kan väl säga till han först. Till. Skärp dig. Skulle vi göra så mot dig? Du kill us. Kill us. Hallå, ja. Ska vi fixa nu så nu blir det inget internet. Danny. Så säger du. Och dotter. Men du, yeah. Är du får ta ut den lilla kabeln nu. Yeah. Och din data. Now. Yeah, nice. Jag har farfars keps en gång nu. I know. Ja, jag bad han så att det var den. Den var ju det i kylen ju. Så ni går. Det kan han väl få lov att äta. Ah, ja, ja, men han sa att käka med kompis. Jaha, ja det kanske han har. Ja. Vi ser, var det, oj den var lång älskling. Lång? Den var väldigt lång. Men alltså vad är det autor gör? Är det fiber? Ja men alltså. Alltså nu. Vad var det? Nej, är det in? Du får man inte fiber av det också. Fibern är den vi har inne i det uttaget där. Det är fibern. Det är ett uttag där som man sätter nätverkskabel. Då får du internet. Men för att vi ska kunna leverera internet till alla våra datorer. Var man är router. Så behöver du en router. Så den skickar ut internet till. Den skickar ut interna IP-adresser. Och detta har Marcus lärt sig av mig. Nej, jag har lärt henne det. Nej. Nej. Därför att jag ville bara ha en swish där uppe. Åh, ja, switch. Inte jag vill, switch. Jag vill ha en swish också. Ja, men switch. Switch. Nej, men Ludvig, det skulle veta att leverantören, alltså Bahnhof i detta fallet, vårt fall, levererar bara en IP-adress. Aldrig. Så, om du då vill ha 7 IP-adresser, eller 6 i vårt fall, så behöver du en sån här. Och detta är ett samarbete med Bahnhof och de kan ta sig i rövhålet. Nej, det är inget samarbete med Bahnhof. Nej, mamma kan förklara bättre än någon annan. Här! Alltså ja, men, kolla! Ja men kolla, de är ju hål där. Ja. Nu vet jag. Oh vet du då? Ja. Har du tanke? Jag vet precis, alltså det är du. Ja. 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 Jag har aldrig öppnat en TP-link. Nej. Har du ätit med någon polare? Jag kan bara gå vidare med den till min dator. Ja. Ja. Därför vi den då till din dator. Vi måste konfigurera den här. Det måste man först alltid göra. Konfigurera. Och då sätter man en kabel, nätverkskabel. Ifrån nätverksuttaget rakt in i den och sen därifrån rakt in i en dator. Och då kommer vi ha en kontakt med vår nya router. Och där måste du logga in på den routern och ställa den rätt. För att sen sätta tillbaka det hit här som vi hade det tidigare. Och då ska alla ha internet. Är du? Förstår du kompis? Ja. Du ska gå, du kanske ska gå lektion hos din mamma jag en dag. Ja, kanske måste det ändå. Men vad du har gjort då? Du tar det. Ja, det ja, men så kom med en kompis. Nej. Aha. Men det ska inte in i Marcus data. Jo. Ja, sa jo. Sa till mig. Ja, förlåt. Ja. Förlåt. Det är jag som är lite. Det ska bara den ska lite. Den ska in i routern. Tänk nu på att sätta den rätt. Det är inte 1-4. Jo, det ska 1-4. Nej. Nej. Ja, nu ser jag. Gå, vänta. Det är väl klart. Jo. Ja. Och så bockar den. Vad sa du? Ja, den. Den lilla. Den, ja, det är rätt. Den ska in här uttaget. Det är klart det är rätt. Man, kolla vilken känns jag så till. Och sen ska den in i det blåa antaget. Ja. Jag har ingen...
Är det något som lyser? Har du sett på strömmen då? Ja. Nu kanske jag då får stämma Du har en liten grannlampa för mig. Ja, men den måste liksom få lov att... Konfigurera. Ja. Staka upp sig. Herregud. Nu ska vi komma åt den, ja. Tryck på... Men den kanske gör det för... Jag ska inte ha bort. Du har ju bort om något. Ingenting. Kolla, han har bort klickat ner varenda en flick. Jag har bara stängt allting så. Ja, jag också. Det ska man absolut inte. Men... Är det 168.0.1 i så fall? Inte den då? 1.1, nej. Det är 0.1. Fan vet du det. Är det IP? Jag är utbildad hacker. Nätverksidentifiering. Ryssarna aktar. Killa lite. Killa lite. Så. Relax. Don't do it. Nu kommer vi rakt in på TP-linken. Och detta är till admin, det är för att komma in i den nu, så du vet. Är det? Ja. Okej, det kan väl hända. Ja, nu tar det vanliga som vi brukar ha. Ja. Det Som jag aldrig liksom... Must contain two types of letter. Two types of the following characters. Letter, numbers and symbols. Ja, det bör vara numret. Ta då mitt som jag brukar använda. Ja, jag tar mitt. Nu blev det fel för jag blev stressad av kameran. Men det är ingen kamera som tittar ditåt. Nu ska jag följa. Jag vet inte. Men vi kan get started. Yes, bara English. Nej, tryck aldrig. Time zone, select. Vi har plus ett. Vi har plus one, yes. Copenhagen, Madrid, Paris. Dynamisk, yes. Dynamiskt. Eller man ska ha flera då? Nej, use default Mac address. Next bar. Jag ska se vad det finns. Ja, use default, ja. Jag ska heta något annat. Ja, gamingfamiljen. Är detta... Ja, det är SSID och det betyder wifi. Stort gul. Ja, och där är passwords. Det vanliga. Du vill säga hej. Men... Alltså, men kan man granne, du vet inte vem som stalkar oss på YouTube. Nej, men låt dem ha vårt wifi då, faktiskt. Enable. Ja. Next. Testing the internet connection. It may take several seconds. Wow, vi måste vänta så länge, Marcus. Flertalet sekunder. Oh my god. Så, nu ska den uppdatera här. Marcus är jättebajsig, så han får vi gå på igen. Ja, jättebajsig. Gå by sen då. Han blev fort. Det här är en jättesnabb. Oh my god. Nej, det går inte att missa. Nej, shit, right. Det får vara värt det. Jag skiter på mig. Jag har ätit så jävla mycket idag. Det är helt otroligt. Nej, men du säger nu är den på noll igen, älskling. Jag är upgradingen. Ja, det tar långsamt. Alltså, jag ligger lite... Han lade lite gas framför själva bajsen. Ja, men alltså, nu var det bara. Rebooting. Detta tar ju lång tid. Du har också behövt reboota dig. Nej. Vad händer i hallen? Du är katt. Exist är busig. Han är bara busig. Är det busig? Exist? Så när vi stod den... Exist? Exist? Han borde alltid lyssna ju. Exist, hej! Det är till lång tid för dig. Är du busig? Är du buskisen? Tjenare! Kom du? Du heter inte Exist. Nej, du heter inte Exist. Vad ser illa kameran här, vill lukta den här. Du heter inte Exist, gubbe. Alltså han har stringkallingar på sig så står du inte där. Så, nu ska vi koppla in alla datorer. Då får vi verkligen hoppas. Oj! Alltså jag tror vi kommer få den här, men det är ju den Vad gamla. Var det?
Vi gjorde slow motion boxning så skallade han väggen så tränade tavlan. Ja, ja, men det gick inte sönder väl? Nej. Va, va? Det är det finaste. Ja, det. Så ja. Ja. No problem alltså.